Äntligen är det dags för säsongspremiär i Sparpodden efter semestern. Och hur mycket som helst har hänt under sommaren. Vi ska gå igenom inflation, räntor, börsen, riskerna och möjligheterna. Hur man ska agera här och nu. Och För att bena ut allt detta har jag med mig en globalförvaltare från Lancelot. Han är en kär gammal gäst. Jag säger nu varmt välkommen, Christian Granqvist. Tackar. Ära... Tillbaka från semestern? Precis. Du, du kunde inte vänta. Jag var tvungen att springa rakt in i studion. Hade du kunnat vara här igår så hade vi kört igår. Ja, Vad ska jag säga? Och Medan du är på semester har ju börsen ballat ur helt. men Det är ju ingen ordning när man inte är här, eller hur? Folk kan ju inte sköta sig. Och det varit sjutton börjar man? Det är ju så här USA... Japan är ju så här i ljuset också. Medan vi typ i Sverige det känns som att vi bara typ kollar på vad som händer just nu. Ja, men Det är väl också en intressant sak att, att, att för en gång skull har väl svenska kronan inte ballat över när det varit oroligt. <laughs> det är väl första gången. Ja, det är ju faktiskt uppskattas, för de som kanske skulle resa efter sommaren. Så Ni som har rest under sommaren har ju inte varit med om kronförstärkning. Det är lite ironiskt, men ja... Var, vet du vad? Jag tycker vi börjar faktiskt i USA. Ja. Eh, för så här... Eh, inflation har ju varit hela grejen. Alla pratar om inflationen. Eh, ekonomin måste liksom kylas ner, räntehöjningar... Och plötsligt så gick det från att så här, mm, under när det här är färdigt till att oj, nu är det för sent. Med arbetslöshetssiffrorna och sånt. Vad kände du då? Jaha, men grejen är ju att, alltså, så, så som jag ser det i varje fall, så, alltså, så har ju Powell gjort ett av de liksom mest intressanta stundsen i liksom ekonomisk historia. Han har ju gjort mer eller mindre det, en, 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 en dragi som jag kallar det. Du kommer ihåg Mario Draghi, ah, ja. 2011, när han gick ut och sa whatever it, whatever it takes. Yeah. Och, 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 och hela marknaden reagerade och liksom, så att säga, gjorde jobbet åt honom. Det slutade med att han behövde inte göra ett enda jota, och, utan marknaden gjorde hans jobb. I november förra året efter Fed-mötet så gick Powell ut och sa, trots att ekonomin var knallstark, inflationen var fortfarande hög, så gick han ut och säger att, ja men vet ni, jag kommer att sänka räntan snart. Eh, Säg inte riktigt när och hur mycket, men, men, men det kommer ändå bli liksom substantiellt. Ehm, och och på marknaden prisar in sju räntesänkningar under 2024. Ehm, och och så att säga, börsen går upp, bostadsmarknaden vänder. Räntorna går ner. Återigen, marknaden gör jobbet åt honom på väldigt mycket, eh, i, i att skapa en kudde i att när den här... För, för att Mycket av styrkan i ekonomin som var förra året var ju drivet av, av finanspolitiken. Det vill säga att man, man Budgetunderskottet är ju liksom på en all time high i, i USA. och... och, och eh, står vi nästan ett år senare, han har ju fortfarande inte sänkt den gången. E, Jag menar gång. E, en förutsättning för att han ska kunna sänka är ju såklart att, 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 så att säga, det lugnar ner sig lite, men när, när det då händer då står ju folk helt plötsligt och ropar, från att ha varit den här Stronger for longer, han kommer aldrig att sänka, han kommer liksom inte göra nåt. Alltså han har ju sagt att han ska sänka, men han ska ju göra det när det liksom är läge. Och, och se på sig så såhär, oj, nu är det svagare. Så att det är ju lite sådär också, vad, vad förväntar man sig? Så att säga, en förutsättning för att han ska sänka är ju att ekonomin ska bli lite lugnare, lite svagare. Nu är vi där. Nu är det ju 100 säkert skulle jag säga att, att han kommer att sänka i, i, i september. Men Varför men... tror du att marknaden är så? Alltså, han har ju, det. Han är, han är ju han inte ändrat sig. Liksom. Ja, men det ena är ju det här att, att, att pengar är så lättflyktiga idag och de styrs väldigt mycket av, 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 av kortsiktighet och av... av ja, vad ska man säga... Indexnära placeringar, det, det, det ska liksom flyttas och det ska justeras. Sen var det ju också så att, att banksystemet var tvungna att ställa om från att, att, att vara rädda för att... Vi ska komma ihåg att under den här perioden har vi också haft en, en bankkris. Där Silicon Valley gick omkull och flera andra banker i USA gick omkull för att de låg snett. I, i sina finansieringar. så att säga. Alltså, Du pratar så att, om Silicon Valley Bank. Och ja, den, precis. Det, var, ja. Ja, och det är inte så himla länge sedan ändå. Så, att säga. Men, men, så, så att Det är ju liksom... Det, det är lättrörligt, det är, så att säga, belåningen i systemet är väldigt hög vilket gör att, att när det väl går åt fel håll, så sitter folk snett. Och, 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 och Då måste de agera väldigt snabbt, och då spelar det liksom ingen roll. Det är inte så så att de räknar på så här, åh, är det här rätt beslut att göra? Utan Det måste göras. Och, och, och riskmodellerna står och skriker. och liksom, Ja, jag vet inte. Det, det är ju... Det är ju ja, man, man brukar ju tala om så här, ja, en sunt förnuft är, är viktigt och, och att man ska liksom agera efter liksom vad, vad man tycker är rimligt. Liksom. Men, men det är ju inte det, är inte det vi ser, utan det är ju så att säga tvångsmässiga justeringar i, i, i exponering och portföljer som, som sker på grund av, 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 av så att, säga, att det är liksom andra parametrar som styr. Alltså jag har ju hört många förvaltare prata om att eh, man vill gå offensivt, men att de har diverse liksom, riskmodeller, value at risk volatilitet som gör att äh, men de, får inte, de har sina begränsningar och så vidare. Um, tror du att det kan vara en anledning till att det var så skakigt för inte jättelänge sedan. Alltså om du tänker på en vecka sedan. Att plötsligt så ändrar sig modellen, plötsligt så ska andra tveklöst, parametrar in. Så att säga. alltså Förändringen i, i VIX då, som är någon slags parameter på, på, på så att säga, volatiliteten i marknaden, eh, var ju liksom den högsta som, som har mätts sen ja, kristider. Så att säga. Så att det, det, det såg ut som, som det pågick en jättebörskrasch. Men, men det, är, det är snarare så att jag tror att det är bara fler som agerar på väldigt kort tid på grund av att, att dels för att marknaden är lite mer effektiv eller liksom men styrs också av modeller av eh, så att säga, Datorer, AI, kalla det vad du vill. så att säga. Men, men det är ju liksom inte som förut när såna långsamma figurer liksom satt och funderade ett par veckor först på liksom vad de skulle göra och sen agerade. Liksom. Utan det, det är liksom här och nu. Väldigt men mycket. Det här är intressant. då. Om det är så ja. blir det inte då en möjlighet för oss andra att agera lite mer förnuftigt när det blir sådana extrema reaktioner? Ja, det är ju det, om du har om det inte är så att marknaden har rätt vilket den ibland ju har. så att säga, så att säga reaktionen, man, Jag tror att man måste just ta sig ett steg tillbaka och fundera på vänta nu, vänta vad är det som händer här, vad är det som orsakar det här? Är det här en, en blipp? Är det liksom en... en, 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 en så att säga, en, en, en eller är det någonting som faktiskt händer i systemet? Och de som är då på den negativa sidan hävdar ju att ja, men vi är på väg in i recession och det finns tecken då som, som visar det. Det finns det här SAMs regel som vi alla hänvisar till helt plötsligt. Det vill säga att, som i princip säger att de, om tre månaders rullande eh, genomsnittet på arbetslösheten är högre än det 12-månaders genomsnittet, ja, då, då kommer det alltid bli recession så att säga. Och, och Eh, och, och där är vi idag. Eh, och, och sen så finns det, det finns massor av saker som du, du kan ju alltid liksom dra upp en, en, ja. en fjäder ur hatten och säga, så här, titta här nu. Liksom. Eh, eh, men, eh, men i realiteten är det ju så att vi, vi står ju i, i, jätte, tycker jag, i ett jätteintressant läge. Där vi vet att, att så fort det här blir oroligt så, så, så kommer ju, i och med att och jag tror att det var därför Powell återigen kommer tillbaka till varför han gjorde den här dragen. Han kunde inte agera, för det var ju oroligt förra hösten också. Och det var ju därför han gick ut. Men han kunde ju inte sänka räntan för inflationen var för hög. Så han hade ju inte mandatet egentligen. Så att, idag har han det eftersom inflationen är mycket lägre. Vilket gör att, att blir det stökigt nu, liksom fortsatt. Då, då kommer vi få jättemycket likviditet in i marknaden. Och, och, och då är det liksom är ganska stor sannolikhet att, att, att det liksom inte blir nåt drama i, i, i det långa loppet. Men eh, när jag tänker tillbaka till... 2008, det jag absolut inte var på börsen, för då satt jag i grundskolan. Men eh, då kom jag ihåg att... Eh... ja Jag också. Jag också. <laughs> <laughs> du, vet du vad? Då kom jag ihåg att när jag gick på universitetet så berättade de att ja, men 2008 då var det typ eh, exempel på när börsen var orolig. Man var orolig för en recession, eller det blev ju en recession, eh, men räntorna gick ner. Då var det mycket kapital som gick från aktier till långa obligationer. Och långa obligationer var jätte, jättebra. Och så vidare. Finns det ett sånt scenario nu? Tror du? Ja, men Räntorna har ju gått ner men, men det är ju snarare så att pengarna har ju gått från, från cash in i både räntor och aktier. Så att säga. Men jag menar, liman systemet var ju liksom ett... Där gjordes ju ett, ett, ett felbeslut så här i efterhand. Det vill säga att man lät man bestämde sig för att men vi ska inte rädda Liman. Och, och, och det fick konsekvenser för hela banksystemet. Och det är klart att banksystemet är viktigt, för eftersom vi har en sån hög belåning i, i, i hela systemet så måste man ju kolla, är det stress i banksystemet eller inte? Och det var ju det det var i Silicon Valley liksom när, när det small. Och då agerade man ju, man har ju lärt sig av sina misstag, ja. man agerade ju jättesnabbt och pumpade in likviditet i systemet. Så att säga, idag så såg man ju att, att när, när börsen kraschade, och, och Japan och allt möjligt... så att säga, Spreadarna i, i banksystemet gick knappt isär vilket tyder på att nej, men, nej det, är inte, det är inte där liksom problemet sitter idag. Utan det här är ju en positionerings... Eh, en överdriven positionering, så att säga. Och, och, och vi, menar, Man har ju själv tittat på den här... Allt möjligt, liksom Greed and fear-index, liksom allt it. möjligt. Och kunnat säga ända sen i, i våras någon gång att ämen, nu är vi liksom uppe på, på nivåer som, som är rätt extrema på, på liksom positionering inom vissa segment. Eh, och, och Vilket ju så att det, det är rätt sannolikt att det kommer en, en korrigering vid något tillfälle. Eh, av, av det här. Så att, och, och vi har ju tagit ner i, i portföljen Eh, så att säga, positioner och, och risk eh, på grund av det här och, och började till och med lite för tidigt. Eh, men, eh, men sen så när det väl kommer då, då blir ju liksom, det blir en väldigt explosiv kraft och, och det tror jag beror just på att marknaden har blivit mer effektivt och datastyrd. Så att säga. Men om vi då tar en sak som jag tyckte du var inne på som jag tycker är intressant här. Eh, du pratar om att ni justerade lite grann risken och att ni var lite för tidiga. Och då... Eller vi började lite för tidigt. Ni började lite för tidigt. Mm. Men då menar du att ni hade mer tillväxtaktier och går in i värdeaktier eller tog ni ner andel eller hur gjorde ni? Ja, men vi gjorde lite av varje. Jag menar, vi... Vi är ju generellt sett så att säga, tillväxtorienterade och, och investerar i strukturell tillväxt. innebär att vi har, hade, har ju haft och gynnats väldigt mycket av exponering mot aktier som Nvidia och Microsoft. Aktier som har varit populära under, under året och har gått väldigt, väldigt bra. Eh, och, och där har man ju kunnat titta och titta och, och tänkt så, här, oj vi, vi är jättepositiva till bolaget, det går jättebra för dem. Men aktien går ju liksom som ett skollat troll. Och, och det är klart att vid något tillfälle måste man ju fundera på liksom bara, hur, hur ska vi liksom hantera det här riskmässigt? Är det, kommer det här? Och det är ju då man kommer till den här positioneringsfrågan. Att, att, att är positioneringen överdriven så, så, så måste man ju fundera på om man ska liksom ta ner exponeringen något mot det som är liksom mest riskabelt för en, en, en korrigering. Så att, så att det är både på aktienivå och på, på aktieandelsnivå som vi har justerat. Men, men sen så, man kan alltid ha gjort mer, man kan alltid, eller förstår ja, du? Men, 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 men det var liksom inte en jätteöverraskning att skulle komma en, en, en korrigering i vår värld. Däremot var ju kraften i den, blev ju liksom explosiv. App, app, app. Ett ögonblick. Vi på är förbättrar vår produkt hela tiden. Sen om det är appen, webben. Allt ska bli bättre. Och därför ska vi köra veckans release. Med mig har Mattias Skyberg. Vad är det vi har släppt denna vecka? Ja, men det senaste är att i appen på översiktsskärmen så finns det en tab som heter analys. Och där kan du nu se ett kort som heter utveckling. Och där kan du få din genomsnittliga årliga avkastning benchat mot ett valt index. Så du kan välja vilka, in, vilka index du vill och och se om du har performat bättre eller sämre. än eh, index. Och på så sätt kan du se om du eh, blir en bättre eh, investerare. Och där finns i appen. Kan vi få den till webben också? Ja, Det kan komma, men just nu bara i appen. Grymt. Tack så jättemycket, yes. shipping. <laughs> Tillbaka till podden. Och så här är det Christian. Något som också är explosivt, det är tittarfrågor till våra gäster här i Sparpodden. Du är inte undantaget, så jag ska börja med höstpremiärens första tittarfråga. Eh, och då har jag en fråga, när vi ändå är inne på din fond. Eh, Saida undrar, vad skiljer deras globalfond från övriga globalfonder? Uh, mer aktiv i sin förvaltning, hur aktiva, vad är kriterierna för utbyte av innehav? Helt enkelt. Vad är det som är er USP i er fond? Mm. Jättebra fråga. Så att säga, vi har ju, tycker jag, flera uspar. Det ena är ju att vi är en väldigt koncentrerad portfölj. Vi har runt 20 aktier, vilket gör att det blir väldigt mycket exponering mot det vi tror på. Och stopp, nu kan jag på, jag ska också säga att fonden är ju Lancelot Global. Det är riktigt, eh, ja, helt riktigt. Och så finns det en A och B, men det är... Liksom... Ja, det är samma fond, ja. bara olika, olika andelsklasser kan man säga. Eh, så, att, så, så det är en koncentrerad portfölj som man får liksom exponering mot, vilket gör att det kan också vara lite, lite högre risk en, en, liksom en, en mer indexnära fond. Så att säga. Det är det ena USPen. Det andra är ju att vi, vi är ju exponerade mot strukturell tillväxt. Eh, så så att det här kommer att vara bolag som växer som man exponerar sig till. Det, det är den andra USPen. Så att om, man är liksom, om man är väldigt negativ till till liksom teknologi eller utveckling, alltså inte, så, så ska man liksom inte investera i, i den. Och den tredje USPen är att vi har lite, för vi är en så kallad specialfond, vilket gör att vi har lite mer spakar och dra i när det gäller liksom att vi kan justera aktieandel, vi kan använda lite mer derivat. Och, och, så, så vi kan vara lite mer flexibla än en traditionell aktiefond. Så allt detta gör ju att, att det finns mer att liksom jobba med i fonden. Men vad fonden. innebär den här flexibiliteten i form av performance? Blir det att ni kan få lägre volatilitet eller leda till att ni får en högre hävstång? Eller vad? Det kan vara både och. Vi, vi kan justera aktieandelen mellan 60 och 120 procent. Men det är, är i liksom extrema fall ofta. Normalt sett ligger vi runt, runt så att säga 100 procent som en traditionella globalfond eller aktiefond, så det är fast mer koncentrerad. Då, återigen. När var du senast närmast 60 När var det senast närmast 120 Ja, det, precis. Bra fråga. 120 har vi aldrig varit på. För att vi, vi, generellt sett vi, vill vi, liksom, då måste man låna pengar för att köpa aktier. Ja. Det tror vi inte är en bra affärsdel. Vi har möjligheten, men, men, men det används i princip inte. Vi har dragit ner aktieandelen. Om inte till 60 så åtminstone till, till nära 60 under ett antal gånger i, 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 i säga, historien och, och där, där våra liksom, modeller har flaggat, flaggat rött. Men, men återigen, jag vill, liksom, det är inte... Det är, vi, man, får, man ska ha exponering mot aktiemarknaden så att säga, över tid. Det är liksom inte affärsidén inte att trada in och ut, liksom. ja. utan det är ju när, när saker och ting blir extrema typ liman typ liksom de, de situationerna. Eh, och, och, och då kan vi ju få ner volatiliteten eh, och, och få en väldigt bra riskjusterad avkastning. Och på det positiva temat ja. så kommer vi till dagens bästa tillgång. Ja! Jag kommer säga eh, två tillgångar till dig och du ska välja mellan den bästa du tycker här och nu. Och eh, det här är ingenting du ska grubbla på, vi, på vilken sikt? Eh, eller? På ett års sikt. På ett årsikt, ja. på ett års sikt. Är uh, du redo? Absolut. Okay. Uh, Tesla eller Volvo Cars? Uh, Snabba puckar. Uh, Volvo Cars. Uh, Volvo Cars eller Novo Nordisk? Novo Nordisk. Novo Nordisk eller Mastercard? Uh, Novo Nordisk. Novo Nordisk eller Meta? Novo Nordisk. Novo Nordisk eller Nvidia? <laughs> oh. Nvidia. Uh, Nvidia eller Apple? Nvidia. Nvidia eller Microsoft? <laughs> Microsoft. Microsoft eller Amazon? Microsoft. Microsoft eller Apple? Eh, Microsoft eller Google? Microsoft. Då så. Ja. Då blev det din bästa tillgång Microsoft. Ja, vilken slump, för det är ju det största innehavet i fonden. Också. Varför är det det största, i, största innehavet i fonden? Därför att det kommer gå bäst på ett års sikt. Ja ah, men då så. Då så. <laughs> var det inte det som var frågan? <laughs> jo, det är exakt det som är frågan. Det är kanon. Uh, men om man ändå får poka, mm. Microsoft, vad gillar du med dem? Nu kommer du svara, vad gillar jag inte med dem? Mm. Men uh, vad är det bästa med Microsoft? Uh, det, det bästa med Microsoft är ju att de har ju en unik position så tillvida, att de är liksom joken i leken i hela det här AI-spelet. Uh, både så såtillvida att, att uh, att De har ju väldigt mycket olika intressanta projekt och, och i olika intressanta bolag som du säkert vet. Men också att ju mer den här typen av, av så att säga ChatGPT, ju, ju mer frågor som ställs inom det ju mer får Microsoft Clouds Azure eh, att göra. För att det, det, det är så att säga... Vänta, stopp! Det där... Så ditt play är ju inte ChatGPT och Bing-search-motorn som folk alla pratat om. utan du menar att det, det får ju... Det, får ju det är ju kopplat in i Azure så, att säga, så, så, så kommer ju frågorna som ställs kommer ju liksom göra att göra att, att de får bättre betalt och bättre marginaler inom Azure. Det är en lönsam business. Mm -hmm. <laughs> och, det, och växer. Ja, det är lite det som är roligt med Amazon. att att Folk pratar om att, så här, nej, men Amazons webbutik den existerar bara att vara kund till Amazon Web Services. Eh, att det är där man tjänar sina pengar. Liksom. Ja. Eh, men eh, utöver det så... alltså Jag klarar ju inte en vardag utan Microsofts produkter. Nu pratar jag om Excel. Nu jag om, det känns som att Excel försvinner, så dör hela finansvärlden imorgon. Mm. Vi klarar oss inte utan det. Eh, hur, eh, hur värderar man något sånt? Det är ju det en rätt stor moat. Nej men Moten är ju där och, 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 och det är ju liksom, det är ju deras bread and butter på något sätt. Det, det de tar och, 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 men det kommer ju inte växa dramatiskt, men det kommer ju heller inte försvinna. Så att säga. Så att, men, men de har ju lyckats använda de pengarna för att plöja ner, för det är klart att, att nu gör de ju jättestora investeringar inom AI förstås, bygger datacenter och så vidare som gör att de då kan växa snabbare än Amazons webbservice till exempel. Eh, och för det krävs ju kapital så att säga och, och kassaflöden. Men det har de ju från sin andra business också så att säga. Så att de är ju liksom i en väldigt behaglig position så att säga. Och, och möjligen då kan man ju då som vissa gör liksom säga att risken är ju att, att att de kommer att brytas upp och de har ju redan brutits upp en gång så att säga mm. på 90 talet. Så att, så att, så att, men, men de hanterade ju det också. Men, men, eh, men jag tror ändå att de är en, en väldigt väldigt avundsvärd position eh, där det, de är idag. Det är ju det som är eh, risken nu i Google. Där mm. man om att den ska brytas upp. Ja. Det monopolet måste bort. Alltså, är långsiktigt tror jag inte att det är någon risk. Alltså, det, det är risk att det händer och att aktiekursen kan justeras av det. Men delarna i, i Google tror inte jag är egentligen mindre värda än, än, än totalen. Det blir ju lite, lite korkat, för de, de har massa business här som är utvecklingsbusinesser som som kan vara jättespännande men som inte tjänar pengar. Så att de värderas ju till noll idag i, i den här, i, i och med att man ändå värderar dem på liksom ett P-tal för man anser att Google är relativt, relativt moget eh, och, och värderas ganska lågt. Så att säga, så att, skulle man bryta upp där då skulle ju de behöva värderas separat. Eh, och det tror jag skulle definitivt gynna Google långsiktigt. Men på kort sikt så skulle det säkert bli oro. och vad händer nu och, och, oj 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 oj, oj. Ja, men för Det har ju varit äh, lite grann, Magnificent Seven. Att någonting måste ju hända, för annars så blir de ju större och, större och större. Men tror att det är det som är politikernas lösning? för, för så här, det, är, det är inte marknaden som skriker på dela upp, dela upp, dela upp utan det är ju, äh, ju... regulatoriska delar. Precis. Nej, det, det är ju Department of Justice. Så att säga, och, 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 och. Det, alltså, det kan mycket väl hända, men dels tror jag att det tar lång tid och dels så är inte jag säker på att delarna i de här bolagen är värda mindre än totalen. Ett ögonblick. Jag vet att många av er är tillbaka från semestern. Kanske tänker på ett nytt jobb. Oavsett så kommer du att jobba stenhårt hela hösten. Men se då till att ha en bra tjänstepension med låga avgifter så även pensionen jobbar hårt åt dig. Och ett enkelt sätt att göra detta är att flytta tjänstepensionen till Nordnet. Och här kommer de två främsta argumenten till att flytta det till oss. Argument 1. Vi har ett enormt utbud för pension här på Nordnet. Förutom över 1 600 fonder så har du tusentals aktier du kan handla med. Och dessutom kan du handla med aktier i din tjänstepension även under utbetalningstiden. Argument nummer 2. Sänk dina avgifter. På Nordnet har vi inga onödiga avgifter. Men utöver det, jag sa jag att man kunde välja mellan hur många fonder som helst. Så istället för att sitta på en fond med jättehög avgift så kan du välja en fond med mycket lägre avgift. Och det här kommer att göra enorm skillnad för ditt sparande över tid. Och för att flytta så går du in på norum.se, trycker på tjänster, flytta pensionen. Där har vi en hel digital lösning så du smidigt kan flytta pensionen. Utöver det, glöm inte att ringa vår kundservice vid minsta problem. Då hjälper vi dig hela vägen. Stort lycka till och tillbaks till podden! Om vi hoppar från USA, lite västerut från USA till Japan, så har ju saker och ting börjat hända där. De har haft minusränta i all evighet och till slut börjar Bank of Japan höja räntan lite grann och sen så skapar de en liten börskrasch. Men det var inte, kanske inte det Bank of Japan syftade till. Men det blev i alla fall så med den här carry-traden mellan Japan och USA. Och för de som inte har en aning om vad är en carry-trade. Jag har gjort en video om det. Det finns på Tiktok, Instagram, Twitter och Youtube. Där kan ni få på typ två kanske minuter så förklarar det. Men eh, vad tror vi om? Eh, är det över, carry-traden Eller vad ska man tänka där? Alltså, återigen, belåningen i hela systemet är stort. Och belåningen, alla typer av carriage går, går ut på att låna billigt och att, eh, att säga, placera långt. Eh, och det här är ju liksom det som banken har gjort i, i all evig tid. Och en del av, av, I och med att banken har, har minskat sina balansräkningar så har en del av det här flyttat ut på andra ställen. Eh, och i, I 30 års tid, eller så länge jag har varit i den här marknaden så, så, så har ju det varit billigaste låna i, i Japan. Eh, och, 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 och det är det fortfarande. De har ju väl fortfarande inte höjt räntan? Eller? De, ja, de, de sa höjt, väl att de skulle... Alltså jag tror de är på 0,25. Eh, eh, ja. ja. Hur som helst. Eh, eh, så att... är ju inte borta, så att säga. Utan, eh, utan det blev ju återigen en signal till alla som har lånat igen att vänta nu här, stopp, stopp och belägg, nu, nu är det liksom fara och färde. Eh, och sen så backade ju direkt typ Bank of Japan och sa att ja, alltså, vi kommer ju inte att göra det här <laughs> om, det, om det blir oroligt. Alltså, vi ska ju inte liksom, rock the boat, här. Det är ju ändå, vi ska ju ändå ha det lite mysigt. Liksom. Eh, och, och, eh, <laughs> det roligaste det var ju typ det det var. Ja. var okej okay, Vi har höjt till 0,25. <laughs> Ni behöver lugna er. Vi ska inte höja mer. <laughs> Exakt så. Och, och, vilket gör att, att det är väl fortfarande liksom ingen... Det är ingen alltså Japan har ju inte haft den här inflationschocken som vi har haft i, i resten av världen, på alla, inte på samma sätt i alla fall eh, vilket ju gör att behovet av att höja räntorna dramatiskt där finns ju inte. inte liksom, så att jag, jag vet inte. Alltså, lite storm i ett vattenglas, liksom, och, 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 men, men också kan man ju fundera på... så här, Ska man verkligen låna i Japan? Liksom? Eller, eller, men, men det... Kan inte vi inte gå in på det där? För jag tycker att det, jag tycker att på Wall Street höjs ju... liksom När diskussionen kom upp så pratade man om att ja, alltså, de har ju haft minusränta. Det är helt galet. Minusränta är helt knäppt. Och så vidare. Och då jag bara, Men vi har haft det i Sverige också. Det är inte bara Japan. Men, jo, så har ju kronan ja. gått som den gått också. Alltså, det är, Diskussionen har ju varit nu att eh, Riksbankens räntehöjningar med en fördröjning är ju oproportionerligt tuffa i Sverige för att vi har så stor del av vår disponibla inkomst går till bostaden och vi har höga lån och, eh, och så vidare. Eh, blir det någonstans att vi i Sverige är i en situation att vi kan liksom inte kolla på USA för att de har helt andra spelregler? Det, I Sverige är vi mer belånade bland hushållen för våra bostäder. Och, ja. Det är skillnad mellan Sverige och USA, det är det ju. Ja, ja. om det är det som är din fråga. Ja, ja, så är det ju. Men det är skillnad mellan alla länder. Liksom, alla länder har sina unikum. Men det är också det att, att, att vi är liksom en, en liten, öppen ekonomi vilket gör att det, det är ingen som går in och, och liksom stödköper kronan. Liksom, heller. Det, liksom, ja, det, det är ju... Eh, och, och vi är inte reservvaluta i världen. Liksom. Så att, det finns massa saker som skiljer Sverige och USA. Och, och jag, jag tror att vi får ju liksom, så, att säga, så länge vi, vi bedriver den politik och vi har den situation vi har, och så, som du beskriver, då får vi vara beredda på att kronan kommer att vara mer volatil. Men, men i det långa loppet har ju kronan varit en, ett, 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 ett fallande svärd, eller fallande men... kniv, under liksom, så länge jag har varit liksom, Medveten. För när... Jag upplever att det finns eh, två läger. Så ena som pratar om menar, kronan som någon form av eh, en naturlag. Att det kan skilja sig fram och tillbaka, men någonstans så ska dollarn handla runt 8-9 kronor och euron strax under 10 Där någonstans brukar det ligga. Men eh, sen finns det ju... Jag den andra sidan. Att eh, nej, trenden har ju, om man tittar mycket lång sikt så har ju kronan bara blivit svagare och svagare, och svagare hela tiden, att det är inte... Jag växte ju ja. upp i USA för, liksom under dinosaurietiden och, <laughs> och då stod kronan i fyra, eller dollarn i fyra kronor. Så den här naturlagen ja. vet jag inte liksom riktigt var den kommer ifrån och att den skulle stå i åtta, det, det är någon typ av... Alltså jag tror, jag tror att det är en sån här grej, att man ska inte spekulera i valutor man köper oavsett och någonstans plus minus noll över tid. Men det är ju inte riktigt så då. Så är det ju inte. Trenden för kronan har varit negativ i 40 år, och, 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 och det finns förklaringar. till det. så att säga. Det... Men hur... Åh, vänta. Så hur ska jag som svensk med en svensk lön, för jag får lön i de här svenska kronorna... Va?! Ja, det är det, det är... måste du förhandla om. Hade jag fått dem i danska kronor... Ah, vi har ju en dansk det, det här. I, ja, på Nordnet har vi en dansk verksamhet. så så... hade jag varit dansk ja. Uh, hade det sett bättre ut. Men vad kan jag göra på lång sikt? Ska man... Du kan man, investera man, i en, ja. en global fond. Jag, jag har till och med en som jag kan erbjuda som är jättespännande faktiskt. <laughs> ja, men du ser det! Men jag tänkte såhär, om man investerar i ett svenska bolag, man är väl skyddade? Aktier är ju en partiell hedge. Om, om det finns en... Så att säga, om du inte investerar i, inte vet jag, bostadsbolag eller som, som bara är svensk. Säga, som bara agerar i Sverige. De, de blir ju inte liksom skyddade. Men men stora exportbolag är ju partiellt skyddade, så att säga. De, de gynnas ju successivt av, av, av en svagare krona, och har ju gjort i många år. Eller den andra biten, att bara köpa en global fond med mycket i USA. Ja, en jättebra idé faktiskt. Du <laughs> vet varför jag tar upp den här också? För jag sa att det fanns två läger, kommer du ihåg att jag sa det? Här? Ja men Det, finns ju, det ena som jag sa, som pratade om att det är som en naturlag. Det är många jag har hört som men jag väljer att inte köpa amerikanska aktier nu för att kronan är så svag. Mm. Och den logiken funkar ju bara om man förväntar sig att ja, det ska vända. För om man utgår ifrån att ja, kronan kommer bli ännu svagare, tror är det så här, köp nu, medan du har hinder. Alltså, du, du, du kan ju hävda möjligen då att, att om de trenden ändå är, är så här ja. nedåt nedåtgående, och sen så har du ju liksom fluktuationer såklart omkring trenden. Så kan du hävda att ja, men nu är det situationen extrem och jag vill vänta tills liksom... Till, men, men det blir ju lite som att, alltså du ska vara duktig på timing. Det blir ju lite som att säga såhär, nej men nu är börsen för hög, då tänker inte jag äga aktier. Så att och du ja, det är bara att hoppas att, att man kommer in sen igen, rätt. För att när det väl är köpläge, som för säkert för, för två veckor sedan Ja, då är det inte alla som köper. Trots att de har sagt så här, nej, men om det bara kommer ner lite, då ska jag minsann köpa. Så att säga. Och på samma sätt tror jag att det blir lite med... med så att säga, när, när, när väl krigsrubrikerna står i Dagens Industri och säger att kronan, liksom, euron, står i 13 kronor, då är det inte alla som faktiskt kliver ut och säger att nu, nu är det dags liksom att köpa svenska kronor. Så det beror ju på liksom, hur, hur, hur man måste känna sig själv, hur duktig man är också på att, att våga gå emot i sånt läge. Och, och är man duktig på det, fine. Liksom. Och, och då, då är det liksom la då, då är det bara att köra. Liksom. Men, men, ja. Och nu tycker jag, på tal om valutor, att vi ska köra en köp, sälj eller behåll. Det här är på ett års sikt. Och då kommer jag ge dig tre valutor. Du får antingen någon som du är väldigt positiv till, köpa. En som är behåll och en som är sälj, som du inte vill sitta lång i en, ett helt år. Och Då har du att välja mellan precis det vi har pratat om, svenska kronor, japanska yen och dollar. Jag ska välja en av de tre? på ett års sikt. Eh, Eller ska jag rangordna eh, du ska, och, ja, En ska vara i köp, en ska vara behåll, en ska vara på sälj. Ja, Okej, okay, Men då säger jag köp på svenska kronor, Jaha. Och jag säger behåll på dollar och jag säger sälj på japanska yen. Det är så? Du tror att den japanska styrka, att den kommer att avta? Ja. Och du tror på kronan? På ett års sikt tror jag nog att man, man kan... Jag är tvungen att säga något också. Ja, men då så. Ja. <laughs> då så. Men långsiktigt är kronan en sälj. Då tror du att den här trenden är ju neråt för kronan mm. men att vi nu befinner oss i någon form av dal som är på väg uppåt och att den kommer att fluktuera och sen så vänder vi ner förr och senare i alla fall. Ja. Men vad spännande, för det leder mig in på en småsparare som ska liksom investera sig, orientera sig och så vidare. Det finns ju de som vill hedja sig mot valutaförändringar och så, helt och hållet. Och det är ju inte gratis att göra. Men kan du se en poäng av att man försöker... I mean, skydda sig mot valutaförändringar, eller ska man bara rida med den här vågen och lita på de långsiktiga trenderna snarare än de kortsiktiga? Jag kan börja uttala mig hur vi resonerar. i, i vi, Alla våra sparare är ju i princip svenskar, eller alltså folk som har sina tillgångar i, i, i Sverige. Ehm, och, och, och alla våra placeringar är ju utanför Sverige, eller merparten, över 90 procent i alla fall. Och vi skyddar ju generellt sett inte eh, valutan för att vi tycker att det finns en, en, en löpande kostnad av det som vi inte är intresserade av att betala och för att vi inte tror att kronan över tid kommer att stärkas. Däremot har det funnits situationer där vi har sagt att nu är situationen extrem och att vi måste så att säga, kanske tänka på att, att parera det här. Hur parerar ni då? Ja, då kan man ju sälja på termin, eller köpa på termin. Eller. Det, det är ju det är ett, relativt, alltså, det är ett relativt likvitt och enkelt förfarande. Om vi då blickar framåt, om ni ändå, man parerar och så vidare. vilka farhågor ser du på börsen i år? Det som åstår av det här året. Vad, vad, slår, vad får dina alarmklockor att gå? Nej, alltså som sagt, jag är ju rätt positiv. Men, men det är klart att, att man ska ju vara medveten om att en sån här oro som, uppstår, som uppstod här för ett par veckor sedan, den har ju... Tittar man historiskt på såna korrigeringar så, så, så kan det ju komma en andra våg. Eh, och och det, det utesluter inte jag alls, att, att vi kan ha en, en situation här augusti-september där det liksom blir, blir en till orosvåg. Eh, Kombinerat med att, att, att fortfarande är ju så att ekonomin både, både i Europa och i, i USA lite svagare. Du, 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 det kommer liksom inte komma någon positiv information vare sig från, från så att vinster, så att cykliska aktier kommer säkert liksom hinna vinstvarna en gång. Eller liksom justeras ner förväntningen och så vidare. Det ser jag egentligen mer som ett köpläge än som ett sälj läge, eh, men det kan ju mycket väl uppstå en, en oro runt omkring det. Samtidigt får vi ju liksom positiv eh, positiv eh, energi från alla räntesänkningar som kommer att komma och så där, det, det kommer ju bli en eh, så om vi bortser från Japan så att säga så, som som jag inte vet vad de ska göra. Eh, så, så det är ingen som vet. Eh, nej, eh, bäst att de inte gör någonting, eh, men, men men jag tror att vi får ju som koordinerade räntesänkningar från Sverige, Europa, USA, emerging markets och så vidare. Kina kommer vid något tillfälle också så att säga, fortsätta att, att stimulera. I, så att säga. Kina är ju utifrån en aktiemarknad, inte så relevant längre eftersom den är liksom lite personal grata. Men i världsekonomin är det ändå en, en väldigt stark kraft och många bolag har ju exponering mot Kina. Så det är ju en viktig, viktig ekonomi. Så, så jag, jag tycker ju liksom att, att utsikterna för så att säga, vinstutvecklingen för 2025 2026 ser väldigt positiva ut samtidigt som priset på pengar går ner. Det är ju liksom en attraktiv miljö för, för risktillgångar. En del av det är ju såklart inpriset eftersom vi har haft en uppgång i år. Men jag, jag tror ju liksom att, att den positiva storyn kommer ju ändå fortsätta. Men, men, men kortsiktigt tror jag att vi kan få en en andra våg. andra våg av turbulens. Vad kan trigga andra vågen? Vilket trygghet finns där ute? Det kan ju vara liksom vad som helst. Alltså, är, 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 som sagt, negativ makrostatistik alltså, är, är ju en. Den tror jag är liksom, kanske lite mer känd, men, men, men det kommer komma mer av det. Men, men Det kan ju vara just det här att, att, att någon från Bank of Japan uttalar sig oförsiktigt. Eller att, eller att Powell säger någonting som folk inte gillar på, på, på Jackson Hole nästa vecka, eller vad som helst. Liksom. Det, det är ju, en, en risk var ju också att inflationen i USA skulle komma in mycket högre. Så att säga, nu kom den in bara pytter, pytter lite marginellt högre. Så att säga, så det var ju lite så här faran över på det. Men, men det är ju det, det är ett känsligt läge. Eh, och så såklart, liksom, all typ av, av krig som uppstår. Iran... Eh, så att säga, Ryssland, I mean, you name it. Liksom. Det, det är ju, det, men... Eh, jag vet inte. Det är som liksom det, det finns flera möjligheter, eh, men att det är, kan det nästan vara så att marknaden bara väntar på en till trigger? Och en så länge har man ju... Liksom, man, man tog ju ner exponeringen väldigt snabbt, så att, så att positioneringen ser ju liksom mer attraktiv ut nu. Nu börjar den väl komma upp lite grann, men så, så får, får vi liksom ett, ett snäpp till där folk säger nej, men nu, nu är jag in igen liksom, och, och, och positioneringen ökar. Då tror jag... risk, så man, man, man kan väl hålla koll på liksom, positioneringen och, och marknaden. Så att, så att, ju, ju högre marknaden är, ju ju större är ju risken för en korrigering. Så kan man väl säga. väl eh, Slutorden, då? När vi ska runda av den här intervjun. Är vi redan klara? Alltså, vi, är, vi, är uppe i... vi som hade så trevligt. Alltså, vi är uppe i typ 40 någonting tror jag. Eh, men jag har en sak. Vi ska alltid avsluta på en positiv not, för du är en väldigt positiv person. Eller hur? Eh, så att Jag kommer ta två snabba. Den ena är... Flera har frågat om din mustaschrutin. <laughs> eh, den går ju inte att missa. Vad är din mustaschrutin? Alltså, skulle jag avslöja min mustaschrutin så här offentligt? Det ju, vi, pratar ju liksom, vi pratar ju kärnan i mitt varumärke. <laughs> alltså, vi, nej, nej där, där går gränsen. Så, den måste jag ändå få behålla hemlig. Då får du faktiskt avslöja den andra. Och det är, vad ser du mest fram emot eh, fram till slutet av året? Va, va på börsen, då? På börsen. Eh, så inte så här... Jag ska på resa eller nåt. No. <laughs> Ja, men det måste ju ändå vara billigare pengar. Det, det är ju... Alltså räntesänkningar? Ja. Personligen för dina, ditt bolån, eller? Nej, för, nej, nej, för, för, för världsfreden, tänkte jag världsfreden, ja. Ja, men det, och det, tummar, det kanske finns en... Finns många fastighetsbolag som är pressade. Det kanske finns en andra chans för många. Så kan det vara ja. Men Christian, stort tack för att du var här. Vi kommer ju få se vad som händer i höst. Precis. Ska vi ska ta en recap på våren och se hur det gick under en andra bra. Och Nöjet var helt på min sida. Ah, det. Vi på Sparpodden är tillbaka nästa vecka. Och Då kommer Börspodden hit. Det får ni inte missa. Vi ses då. Tack så mycket. Tack.